Mitt första maraton, Vertex fjällmaraton 2009. Börjar dra ihop sig till start, en kvart kvar. Bakgrunden, väldigt topp, 10 km dit. Se hur lång tid det tar dit upp. Over and out. Där, dokumentation nummer två. Kört 22 minuter. Mats, är du med? Och det lutar på ganska bra. Vi kom upp ur skogen, så öppnar sig detta underbara landskap. Mats börjar berätta var han plockar hjortron någonstans. Oj, oj. Fullt upp med att andas. Härligt att se ett glest koppel med löpare framför. Förhoppningsvis är någon bakom också. Ni hör vad jag flåsar. Ändå är tempot lugnt. Måste vara fjällluften. Måste filma. Så jävla mäktigt. Det är där vi ska upp sen. Ja, det är mäktigt. Vi har mött några bättre gubbar. Vi är på väg ner från toppen. Vi flåsar. Så bra i benen. Men 2,6 meter. 48 meter. Det är räknat på själv. Jag har just fått lite dampisk. Bra omsprung av en dam. Ja, inte han där. Det är Mats. Jag har just kraschat i en utförskörning. Tur var mjukt. Jävligt vackert här i Schweiz. Ytterstvallen. Ytterstvallen. Ja, det går skitbra. Vi har kört en timme och 10 minuter.